världsutdeltagare. Jag kan lova er en sak. Jag kommer aldrig, aldrig någonsin att trivsamt umgås med rasister. Jag sätter mig inte en sminklås med Jimmie Akesson. Jag har fått chansen! Jag tycker att alla borde stoppa främlingsfientligheten som finns i Sverige och som tyvärr har ökat i också. Jag tycker inte det är okej på något sätt mot alla invånare som bor här, och det är något som verkligen man borde sätta stopp för. Jag är här för att demonstrera mot rasismen och mot den här främlingsfientligheten som finns precis nu i den svenska samhället.